Tjena, Henrik Stenholm, museet! Mums, mums, roten till allting ont i världen! Vadå? Tror du inte? Prova att sätta mums, mums på en stol och se om någon sätter sig där! Då har du startat ett världskrig! Vad är det som är så jävla speciellt med Twilight? Det handlar ju bara om att han ska plocka massa äpplen och skit. Gillar verkligen ungdomar äpplen? Jag har massa äpplen, det är inte massa ungdomar på min gård här utanför huset där med brorsan och morsan och min son som är en fru. Och resten av alla jävla böcker handlar om jävla subbar som blir gravid och föder jävla pedofil. Jag var på månen, jag bodde där på 90-talet. Jag jobbade som rörmockare. Jag drog ur rören i marken och slog ner Super Mario. Jag käkade sten till frukost. Jag badade hellre på vintern än sommaren, för det är iskallt och jag älskar iskallt. Jag vill att det ska vara iskallt, precis som min öl hemma i kylen. Och kylen sprängs om 10 minuter om jag inte går hem och dricker upp ölet. Den som kommer ena det svenska folket att alla äter kakor. Och det enda inte jag hatar i denna värld, det är dagens Sverige.